Hallå alla pojkar och flickor där ute. Nu ska vi spela ett spel som inte heter K-pulver, utan heter Super Ninja Slash. Press X and Z to begin. Och som vanligt, jag hade problem att hitta spel. Vi fick ju ta lite hjälp utav min vän, som ni även känner som Kevin, som är hans riktiga namn också, men nu kör vi här. After securing the top secret documents, a lone ninja must escape from corporative facility. Då går sina aria on high alert. Okej, okay, they're high alert. Yeah, look at that badass man, look at how bad. Oh, maybe I should move my mouse pointer. Kolla snyggt han hoppar, det blir värsta jävla jordbävningen. I'm the King Kong and I will destroy everybody. Ja, yeah, kolla en samurai här. Det ser ut som en halv måne. Awesome. Okej, okay, nu kör vi. Du. Det här är ju, det här, jag tror jag vet. Vi gör så här. Jo, men det är ju så. Kolla. Det där, det listar jag ut alldeles själv. Fan vad jag känner mig duktig nu. Kolla en vakt, han är gul. Nu offens asiater, men han är gul vakt. What the fuck? Okej, han får inte se mig alltså, för då kommer han döda mig på typ en sekund sådär. Det var ju rätt jävla sjukt. Ja, behöver inte bli så där. Behöver inte bli nervös, för jag är den sämsta ninjan i Chinatown. Nej, vad spelar det för roll? Han behöver ju inte se mig för att kunna döda mig. Det är ju logiskt sagt. Det är ju så. Om ni har väl hört om den där katastrofen. Nej, det är väldigt kattigt. I Nordkorea. Katastrofen i Nordkorea. Ni har väl hört om den? Ni har väl hört om den? Det är ju ungefär lika kattigt som det här. Okej, det där gick ju rent ut sagt åt helvete. Vad fan har jag gjort han? Jag förtjänar inte att dö på det där viset. Ska jag fan ringa skaparen i det här spelet och berätta att de där vakterna... Det där är ju inte möjligt! Okej, nu gör vi ett ännu ett litet försök. Han kommer se mig, han kommer skjuta mig, han kommer döda mig på typ en millisekund. Vad hemligt så här. Okej, nu kör vi. Ja, jag klarar det. Och så hoppar vi upp där och där. Och så får inte han se mig ena väggen där. Okej, man kan hålla i väggar. Det är väldigt verklighetstroget det här spelet. Det här spelet är väldigt verklighetstroget. Nästan lika verklighetstroget som det förra spelet jag spelade som var the most awesome game ever, eller fan det heter. Ah, jag kan gå här. Sa du inte det från början för? Jävla spel. Jag skulle i huvudtaket. Dung. Ring polia för helvete, den jävla idiot. Ska jag gömma mig i de här hålen? Det är inte möjligt, jag kan ju inte ducka ju. Ner i hålet. Jag kan ju inte ducka. Ja, men jag kan ju fortfarande inte ducka. Det hjälper ju inte mig det där. Hoppa. Nej, det gör vi inte. Hur ska jag kunna gömma mig i det där lilla kära hålet? Ah, jag kan hänga i taket. Det var ju verkligen verkligt då. Bra, aktiebolaget från Stockholm, att ni gjorde så där. Okej, nu gör vi ännu ett försök. Kom igen, studsa på taket så de blir helt irriterade. Studsa. Ja, jag klarar att studsa igenom hela rummet. Nu har jag vunnit guldbaggen. Guldbaggen för bästa skådespelare. Det vann Joel Kinnaman förra året. Om ni visste det. Kanske inte ens vet vem Joel Kinnaman är. Om ni inte vet det, så kolla på Snabba Cash. Nu är jag lite glad med för en bra film här, men han dödar ju mig! Jag kommer aldrig komma förbi dem där. Det är ju inte möjligt. Ah! Ja. Säg det med en gång för i helvete. Så kommer man ner där. Det känns ju väldigt möjligt. Nu när han ställer sig precis bredvid den. Ska vi köra. Hoppa. Inte kolla igenom vägen, det är ju fusk. Det var millimeter Inte möjligt. Chokladpudding i röven. Nej, det ska ni inte göra. Remember kids, don't do chokladpudding in där röv. Inte bra för ert nervsystem. Nej! Pop, top. Kommer inte ihåg vilka var det som sjungde den. Sjung den låten. Sjungde, det är inte svenska. Det är något annat språk. Inte för att jag läst lagboken, men... Ja, liket kommer ju upp i alla fall, men det är ju huvudsakligen. Kan vi ta det lite lugnt här? Like a boss in a ballsack. Like a boss in a ballsack. Nej! Jag vet vad det är som saknas för oss i detta spel. Vi saknar en sång som inte jag kan. Kanske går att sjunga bananer i pyjamas.
De stojar och står på. De är så gärna kramas med sin lilla bror. Va? Nej. Nej, så går det inte långt. Tyst. Tyst, klaga inte. Flytta på dig för det helvete. Jag ska korta dig med knivar. Nu har du en fet jävla kniv, man kan fan inte använda den. Jävla alltså. Ett försök till med den här skiten, sen skiter vi den här jävla skiten. Okej, okay, nu kör vi här. Chokladpudding, chokladpudding. Jag är en gummibjörn, jag är en gummibjörn. Nej. Du är min största skatt. Du gör mitt hjärta glatt. Jag ser pussos, du blir ägbel jämt av tusen. Jag mål, då för dig, vad dör? Idag dör, jag ska äta dig pizza på din lördag. Vad snackar du om? Vad det är torsdag idag, jag ska äta pizza. Nu skiter vi i det här. Nu skiter vi här. Jag tänker även gå på toaletten. Det tänker jag göra. Den ligger ungefär 4 meter härifrån. Nej. Nej. Jo. Ja. Något sånt. Men tack för att ni tittade. Gå på toaletten om ni känner för det. Det är väldigt skönt för din kropp och sinne och hela kittet. Vet du. Får sitta där och slapp. Nej, nu ska vi inte prata om avföring här. Men tack för att ni tittade den här skitepisoden utav det här skitspelet. Jag vet inte ens vad det är för skitspel. Men skit på dig Kevin. Tack och hej.